Tolerantia utvecklar läkemedel som utnyttjar immunförsvarets egen inneboende kraft. Bolagets läkemedelskandidat 12-2 riktar sig mot den autoimmuna sjukdomen myasthenia gravis som klassas som en orphan-sjukdom. Charlotte, kan du börja med att berätta lite om sjukdomen myasthenia gravis och hur det kom sig att ni började utveckla ett läkemedel mot just den? Ja, myasthenia gravis, det är en kronisk progressiv nervmuskelsjukdom som leder till för den drabbade patienten att den får allt ökande muskelförsvagning allt eftersom sjukdomen fortskrider. Sjukdomen är en autoimmun sjukdom. Det innebär att vårt immunsystem som normalt ska skydda oss mot främmande ämnen och angripa dem som virus och bakterier plötsligt börjar angripa oss själva. Och i fallet myasthenia gravis så angriper immunsystemet en liten receptor som sitter mellan våra nerver och våra muskler. Och det gör att signaler från nerverna inte kan överföras på ett korrekt sätt och därmed kan inte våra muskler dra samman på ett korrekt sätt. Och därmed får man den här ökande muskelförsvagningen. Anledningen till att vi har valt att börja med att fokusera på just myasthenia gravis är av flera olika skäl. Dels är myasthenia gravis en autoimmun sjukdom som är väldigt väl definierad. Man vet precis vad sjukdomen orsakas av. Och det gör det lite lättare att bygga ett fungerande läkemedel mot den här sjukdomen, tror vi. Och vår teknologi tror vi också lämpar sig väldigt väl för att faktiskt kunna långtidsverkande behandla eller rent av bota den här sjukdomen. Så det är en stor anledning till att vi har valt att fokusera initialt på den sjukdomen. Sen ska det också sägas att vår teknologi som vi använder för att utveckla ett läkemedel mot just myasthenia gravis. Den lämpar sig också väldigt väl för att utveckla läkemedel mot andra autoimmuna sjukdomar. Och det har vi siktet inställt på att också göra nu. En annan anledning till att vi jobbar med myasthenia gravis är att det är en så kallad orphan-sjukdom. Orphan-sjukdomar, det är sjukdomar som inte har ett så stort patientantal. Men där ändå det medicinska behovet är väldigt, väldigt stort av nya, förbättrade och gärna botande behandlingar. Om vi då kollar på er läkemedelskandidat 12-2, kan du berätta lite var ni befinner er i fasen med den just nu? Ja, vi befinner oss i slutstadiet av den prekliniska utvecklingsfasen. Och då innebär det närmare bestämt att vi nu står i begrepp att göra den industriella uppskalningen av produktionen av vår läkemedelskandidat. Och det kommer vi att göra tillsammans med vår kontraktstillverkare som vi anlitade i början av sommaren som heter 3P Pharmaceuticals och som finns i Spanien. Och så håller vi också aktivt på med att planera för den kommande fas 1-2a kliniska prövningen som vi kommer att göra i patienter som har myasthenia gravis. När vi har slutfört den kliniska prövningen som förhoppningsvis faller väldigt väl ut så är vår plan och vårt mål att vi ingår ett samarbetsavtal med en större spelare, alltså en Big Pharma, för att slutföra de senare kliniska studierna av läkemedelskandidaten. Och det gör man innan man kan gå ut på marknaden. Så det är flera steg som vi har framför oss. Men hittills under året så har vi slutfört många viktiga milstolpar för att komma till det här läget som vi befinner oss i nu. Och vi hoppas kunna fortsätta att bocka av de kommande stegen på ett bra sätt. Hur skulle du säga att 12-2 skiljer sig mot redan befintliga läkemedel på marknaden? Ja, det är en viktig fråga. De läkemedel som står till buds idag för patienterna som har myasthenia gravis eller för den delen för patienter som har någon form av autoimmun sjukdom, det är läkemedel som bara behandlar symptomen av sjukdomen, men de botar inte sjukdomen. Oftast är det läkemedel som man behöver ta dagligen, i alla fall regelbundet återkommande. Och där skiljer sig 12-2 på så sätt att 12-2 då, som kommer att rikta sig till patienter som har myasthenia gravis kommer att behöva tas under en kortare period och därefter vara långtidsverkande eller rent av botande. Kommer alltså att istället för att bara behandla symptomen bota för själva sjukdomen.
sådana läkemedel som finns på marknaden idag, om man slutar ta dem så kommer sjukdomssymptomen snabbt tillbaka därför att man inte har botat sjukdomen. Och det är ett stort problem naturligtvis för patienterna. Ni genomför nu en företrädesemission om lite drygt 18-19 miljoner. Vad ska de här pengarna användas till? Ja, det här är en väldigt viktig emission och pengarna kommer att användas till att etablera en industriell tillverkningsprocess som jag beskrev, det stadiet som vi står inför nu. Det kommer också att räcka till att förbereda för de kliniska fas 1-2A-prövningarna som jag också nämnde alldeles nyligen. Och sen så kommer vi att använda pengarna också till del till att välja och påbörja utvecklingen av en ny läkemedelskandidat mot en ny autoimmun sjukdom, alltså 12-3. Som jag sa tidigare så finns det ju ett drygt hundratal andra autoimmuna sjukdomar som också har ett väldigt stort medicinskt behov. Och där ser vi att vår teknologi lämpar sig väldigt väl för att utveckla läkemedelskandidater även mot ett flertal av de sjukdomarna. En fråga som alltid är intressant inom läkemedelsutveckling, det är ju immateriella rättigheter och skydd och så vidare. Hur ser det här ut för Toleransia? Ja, Toleransia har erhållit så kallad orphan drug designation för 12-2, både i Europa och i USA, alltså från läkemedelsmyndigheterna där, EMA i Europa och FDA i USA. Och det är ett väldigt, väldigt bra skydd. Det ger oss 10 respektive 7 års marknadsexklusivitet i Europa respektive i USA då vi kommer på marknaden med läkemedlet. Och dessutom så ger det oss vissa skattelättnader och man får tillstånd att köra lite mindre kliniska prövningar, vilket gör att utvecklingen av den här typen av läkemedel kan bli lite mer kostnadseffektiv och tidsbesparande. Och ni bakom då Toleransia-teamet, kan du berätta, vilka är ni? Ja, vi har arbetat ganska mycket det senaste året med att förstärka Toleransias team. Och det gör att vi nu har en styrelse och en ledning med många, många års samlad erfarenhet inom läkemedelsutveckling. Det är viktigt att säga att läkemedelsutveckling, det är väldigt, väldigt svårt och det kräver stor specialistkompetens. Och det tycker vi att vi har samlat i vår styrelse och ledning nu. Mycket bra folk som har lång erfarenhet både från arbete inom mindre biotechbolag och hela vägen till stora läkemedelsföretag. Och med att utveckla läkemedel både på discovery-nivå, preklinisk fas och klinisk fas sedan. Och hela vägen till marknadsföring av de här läkemedlen. Stort tack för att vi fick komma förbi och hälsa på och lycka till i framtiden. Tack så jättemycket.